för ett foto så blev kungfamiljen porträtterad för att de för exempel skulle gifta bort en datter. Och så sände de Maria gåre till en prins och så värderade han bilden. Ah, ja, nog liksom. Nu är ju inte det. Nu tränger ju inte jag det då. När folk spör mig om att måla. Det är ingen som ska gifta sig med hund som jag gör, även om jag har blivit spurt med måla folk i ganska många situationer, allt från mannen som önskar ett porträtt av konen som en Venusfigur, eller jag har liksom funnit att män har också en slags förfänglighet som önskar att bli porträtterat, ofta med liksom full uniform eller med en drakt de är stolta av, eller symboler som är viktiga för dem i livet. Så man kan ju på något sätt putta väldigt mycket in i maleriet som man inte kan med foto utan att det blir liksom för tacky då.